uppe på kvarnen den bakhjulsdrivna klassen för några veckor sedan. Han sticker dem iväg i alla fall, och det är Kojata som skickar det. Det är Pockan upp i ledningen. Bara en stund långt av honom plötsligt. Och det är William Andersson från Vimmerby. Men Kojata då med Emil Pockan ska han greja här. Ta sin första hitseger i karriären med en bagge. Kommer runt där borta, än så länge inga problem. Med sin svarta fina Pockan. Jätte har det glömt ut uppe. Fjärde har vi 110, Jimmy Gullander, Katrineholm på femte året startar nummer 103. Torbjörn Wittel, Liten Rys, Motorkör på sistone startar nummer 104. Hans Johansson har gått där. Men snacka om påslagan om med baggen där framme, Kujafe! Vattar på bort i tallkurvan här så det står härliga till med sin lillfolka Jimmy Kujafe. Fortfarande går på andra platsen. Allt medan Jimmy Kojan på. Kojan på leder hit med sin svarta backa. Tredje plats av fortfarande William Andersson. Och fjärde av 110 som jobbar, Jimmy Kylander. Kylander har försökt hitta lucka kanske. Kylander attackerar på tredje fjärde plats. Det är Kylander, han hittar lucka på tredje. Ja, det är en gång för det lite Jimmy Kylander. Tre gånger då 110 på med sin